Det här ser inte bra ut alltså. Läge att lämna in bilen på verkstad för att laga. Kanske inte den roligaste utgift man har, eller hur? Men är det lika dyrt på alla ställen? Tjena! Tror du man kan bli lurad på en bilverkstad? I pris alltså. Ja, de får nog ta ut mer än vad som krävs faktiskt. De är ju oftast mer kunniga. Man har inte så mycket själv att sätta emot faktiskt. Kan du tänka att det kan skilja pris mellan olika verkstäder? Det gör det säkert. Det gör det säkert. Jag menar, det är ju fri marknad, så att visst är det så. Ja, absolut. Ja, det tror jag att det gör. Men tror du att det generellt är dyrare på märkesverkstäder? Ja. Framförallt när det gäller Mercedes kan jag tala om, för det är så. Jag tror att det är ganska stor skillnad på en liten privat utebordsen och en stor auktoriserad. Ja, det tror jag. Ja, det verkar vara samstämmigt. Vi ska undersöka om det stämmer. Genom att skicka in en bil med ett riggat fel till 3 rikstäckande verkstadskedjor och se vad de säger om felet och vad det kommer kosta att åtgärda. Vi kollar Mekonomen, Autoexperten och bilbolaget Volvos märkesverkstad. Så här gör vi. Vi tar en bil, årsmodell 2000, och fixar till den genom att slipa ner bromsskivor och bromsklossar. Sen vänder vi oss till de 3 bilverkstäderna och säger att det skrapar när man bromsar. Och ber om felsökning och kostnadsförslag. Vår reporter lämnar in bilen till verkstäderna anonymt. De vet alltså inte att det är Plus som ska få offerterna. Och vi börjar med Volvos verkstad. Jaha, det var den här bromsarna. Ja. Det bromsresor skrapar. Ja. Ja. Ja, men då tar vi in den och kollar, och så hör jag av. Vi ska se vart vi har dig. Det var väl att det skrapar någonstans. Ja, precis. Det skramlar när det bromsar och sådär. Men då hör vi av oss och kollar på. Nu kollar verkstäderna vad som ska åtgärdas och vad det kommer kosta. 4688. Okej. Okay. Och det var skivorna? Bromsskivorna, bägge sidor fram och bromsklossen. Vad bra. Och bilen står där uppe nu, eller? Ja. Så. Det var en diagnoskostnad det var för 400. 400? Ja. Bromsklossar och bromsskivor fram. Bara. Och så de här står fram. Okej, vad sa du, 4 av 4? 4 av 4. Men det är med material och jobb och ja, det är tuttigt. Du, din bil, skivorna fram, speciellt vänster, skulle vara bytt egentligen också. Men jag tycker vi har räknat på ett pris på att byta skivor och belägg fram. Det var en massa olika skivor att verka på. Vi har alltså riggat en 12 år gammal bil med ett fel. Dåliga bromsskivor och klossar. Och lämnat in till 3 rikstäckande kedjor. Mekonomen, Autoexperten och Volvos verkstad, bilbolaget. Alla 3 verkstäder gjorde samma felanalys. Men priset skiljer sig åt en del mellan verkstäderna. Autoexperten säger att det ska kosta 3 900. Mekonomen 4 400. Medan Volvos offert är på 4 700. Och dessutom tar Volvo betalt för diagnosen. 400 spänn till. Vi kontaktar Volvo och bokar en intervju för att fråga hur det kommer sig att de är dyrare. Innan intervjun ringer de tillbaka och säger att de missat att vi haft en gammal bil och att vi därför fått ett felaktigt pris. Vi vill naturligtvis kolla upp om det stämmer, så vi ringer igen anonymt och får samma dyra prisförslag igen. 4 700. Nu blir det mycket siffror. Vad är det som gäller egentligen? Vet de själva? Och hade de ringt tillbaka och ändrat priset om vi inte var från Plus? Jag blir lite skeptisk då att ni ringer tillbaka för att vi har ringt från TV och kommer och ska prata med er. Att ni då rättade. Eller, alltså, är det ett sätt som... Jag förstår det. Det är ett sätt det är att lura naturliga, nej, inte alls. Utan det är den naturliga reaktionen när man försöker rätta till ett fel. Att man försöker dölja någonting. Men det är faktiskt inte så. Men vad är det rätta priset på? Så här? Ja... Priset har inte jag nu, men det låg någonstans på 3200 kronor, det ni hade bett om. 3200, någonting stämmer inte här. Det är ju jättelångt från det pris vi fått 2 gånger när vi ringt anonymt. 4700. För att kolla pris för det här jobbet har vi kollat 10 andra Volvo-verkstäder
från Boden till Malmö och ingen har så låg offert som 3200. Men när vi då ringer och kollar igen, ja, så får vi fortfarande samma pris, fast vi talar om att bilen är gammal, så får vi ändå ett pris på 4700. Ja, det kan jag däremot inte svara på, för att det är felaktigt. Och jag tror att det här kan man gå in och kolla hos alla Volvo-handlare, att man har ett separat eller speciellt pris för de äldre bilarna. Men även om ni hade rabatterat det så är ni ju fortfarande väldigt mycket dyrare. Det, ja, det är möjligt. Jag kan inte gå i god för andras prissättning, men vad vi sätter priser efter, det är att vi har speciellt utbildad personal för våra märken. Så när, om jag ringer om 2 veckor, kommer jag få ett korrekt pris? Det bör du rimligtvis få, och mycket tidigare än så, när det gäller just den här frågan. Däremot så kan vi göra fel även i fortsättningen, men just den här saken belyser vi mycket kraftfullt. Så här kommer det bli ändring? Ja, definitivt. Bra. Det blir inte ändring i prissättningen, men det blir ändring i informationen, att det går ut rätt information. Att det kunde skilja så mycket pris på samma verkstad beroende på vem man pratar med var väl inget vi hade kunnat tro. Och att det var billigare när vi presenterade oss från Plus än när vi ringde anonymt är ju ganska intressant. Men kanske funkar det inte för alla att säga att man kommer från TV. Det finns hur som helst skillnader i pris mellan olika verkstäder. Och vårt test visar att det kan löna sig att göra prisjämförelse innan. Och vet du inte själv exakt vad som är fel, är det smart att lämna in bilen för diagnos. Den kan också skilja i pris. Och i vårt test var diagnoskostnaden störst hos Volvo.